Hej! Hej! Ni är välkomna till en ny film med oss, Agneta Mark och Freedom Living. Den här filmen blir lite annorlunda. Det blir faktiskt ändrade planer. Vi åkte på covid-19 båda två för 2,5 vecka sedan. Nu är vi på bättringsvägen i alla fall. Så att det blir lite, vi skulle ha varit på roadtrip egentligen, skulle vi varit förra veckan och förrförra. Två veckor på raken där. Så det blir helt pannkaka alltihop. Och det har regnat och snöat ibland. Va? Så att vi har inte haft så mycket att göra. Så att vi har varit och handlat. Har vi varit? En gång. Fast grannar har handlat åt oss. Ja, de handlade åt oss när vi var sjuka. Riktigt. Ja, riktigt dåliga var vi då. Första veckan när vi behövde lite nypasoppa och sånt hemma då. Och i denna filmen så blir det besiktning. Det ska vi hänga med på. Bilen ska besiktas innan man byter in den. Här står de betalt för det. Så vi får se om man tjänar på det eller förlorar på det. Bara om vi tittar i massa tvåor. Men det har gått igenom nu i 6 år på raken. Så att. Och sen ska vi ta en liten promenad. Ja. I byn Örn här. Ska vi göra. I filmen. Vi har alltså ingen feber längre. Nej, vi är feberfria är vi. Ja. Och när ni tittar på den här filmen så befinner vi oss faktiskt utomlands, gör vi. När den här filmen när den är till offentlig om man säger så. Då befinner vi oss utomlands och filmar. Så att nästa film som kommer, då är vi på väg utomlands eller vi är utomlands. Vi ska möta våren på kontinenten ska vi göra. Vi ska fira påsk där nere. Jag är ledig i påskhelgen här så det blir 12 dagar ledigt. Så det blir en liten roadtrip där i Tyskland, tänkte vi. Det är så långt när vi hinner på 12 dagar. Det ska bli kul. Ja. Får ni hänga med på den turen också. Och ni som inte prenumererar på oss än, se till att göra det. Det är gratis. Jajamensan, skaffa ett Google-konto. Det kostar ingenting. Och sen klickar ni på prenumerera på oss, kanalen. Och så lilla klocka så missar ni inga aviseringar. Så har vi en liten ikon där nere i hörnet. Någonstans där nere. Så att ni kan klicka på den så kommer ni till prenumerera-rutan. Så, nu får ni hänga med. Ja, häng med. Hejsan på er, där är ni. God morgon.
Ja, den här veckan blev lite annorlunda förra veckan med. Vi åkte på covid-19 båda två, så att vi tänkte vara ute på roadtrip och filma lite. Nu börjar materialet ryta, så det blir en sån lite annorlunda film då. Ni får helt enkelt hänga med oss en vecka, den här sjukveckan. Idag är vi fortfarande i karantän då, va? Men vi kommer filma ungefär en vecka, lite vad vi gör och så. Vi kommer nog komma ut i, ja, nu är det måndag idag, så vi kommer säkert komma ut på onsdag redan. Så att häng med. Nu äter vi frukost här i villavagnen. Skål! Hejsan! Hej på er! Ibland så är det ett nödvändigt ont att åka iväg och handla fast man har covid-19 och är hemma då. Men nu har det gått nästan 14 dagar tills jag insjuknade då, och du är 2 dagar senare än mig då. Vi är vaccinerade. Ja, vi har tagit 3 doser har vi gjort då. Vi skulle tagit den 4:e nu egentligen på våren här nu, va. Men nu kan vi vänta till höst, eller så har de på sjukvårdsupplysningen till oss då, så att vi har ju fullgott skydd nu i alla fall fram till semester. Så det är bättre att ta den september, oktober tyckte de då, så att det är vinter som är covid-19s tid, om man säger så. Vi har åkt på lättare alltså. Ja, lättare och lättare. Vi har haft hosta, har vi haft båda två då. Och det är fortfarande det är ingenting mot... Ja, så att nu ska vi iväg för att handla. Vi har haft en snälla granne här som har handlat åt oss en gång då, där vi behövde lite vätska hemma då. Nyponsoppa och lite sånt. Och lite bröd fick de också handla åt oss. Men nu måste vi iväg själva och handla här nu, och jag går in själv i affären, så att nu är det 12 dagar sedan jag insjuknade då, så att tror inte att jag smittar längre, det gör inte jag. Sen får vi se vad som händer. Det har blivit en tråkig vecka har det blivit faktiskt. Det har det blivit. Tråkiga 2 veckor har det blivit. Inte mycket att göra. Men nu kör vi. Nu kör vi. You look at me like I'm crazy when I shut my feelings out. You look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Nu har det handlat och klart här på Ica Ankaret i Smögen då. Och varje gång man åker och handlar, vi säger 1 till 2 gånger i veckan, kan du ha varit här på 14 dagar. Det känns som att priserna går upp bara. Inflation och ingen hejd. Nu kostar Bregott 71,95 här. Så att då kommer månaden var 60-65. Men då går man över till billigare smörsort. Får man göra. Eller inget alls. Ja, eller ingen smör alls. Nej. Ringla på lite olivolja på mackorna på morgonen som man gör i Italien. Eller köpa mjukost och så sklittar man på det, bara skiter i smöret helt och hållet. Funkar också. Men om man använder mjukost. Ja, mjukost. Då blir det ju... Ja, det blir som smör. Ja, det blir som smör. Ja, det har vi använt några gånger faktiskt. När vi har skagenost eller räkost eller skinkost eller sånt där. Då har vi inget smör alls. Överflödigt. Nu åker vi hem till villavagnen. Gör vi. There's something different about us. Ja, det är ju inte alltid fint väder. Idag regnar det. Så finns det lite alpackor här i trakterna med som springer fritt, så att de håller sig nära vägen. Så när ni kör bil här så kör försiktigt. Här har vi 4 stycken på, 3 stycken på vänster sida. De går alltså lösa Utan inhägnad. Ungefär som renarna uppe i Norrland. Men de brukar inte springa ut på vägen, men man vet aldrig. Even if what we're doing is bad, there's so many emotions, sharing stories that we never had the end of. Nu är vi hemma igen. Och nu klarar vi oss en vecka igen med maten. Vi behöver inte åka någonstans dit vi vill. Regnar ändå hela tiden, så det är bättre att vara i villavagnen. Kurera sig. Kraften är tillbaka riktigt än. Så, bara koppla fast bilen på ström där så är det klart sen.
Home sweet home. Nu tar vi en liten promenix här med katten Beckys. Det är inte mycket annat man kan göra när man har covid-19. Ja, det var lite geggigt här och går. Det har regnat rejält. Där går katten. Vi kan väl ta lite statusuppdatering på Beckys också. Vi var hos veterinären här för 3 veckor sedan i Varekil. Liten kontroll sån där då. Gick på några hundralappar där. Och de tittade så katten mådde bra och hon veterinären klämde lite grann på henne. Hon var inte ont någonstans så att hon tyckte att katten skulle få vara kvar ett tag till i alla fall. Hon har inte ont och hon mår förhållandevis bra. Hon är lite slöare än vad hon var för ett halvår sedan. Det är enda som är. Hon går försiktigt och så. Äter gräs gör hon. Det gillar hon. Snödroppar har kommit fram för länge sedan. Jag har några tuvor här som jag har norpat på Hising Island. Och det ska bort i fjolårets. Här får vi göra en insats med framöver. Ja, vad ska du gå? Becky Bub Korpela. Ska vi gå en sväng här då? Vi kan gå längre än till vår egen tomt. Kom där. Kom där. Ja, vänta. Ja, det där selen börjar bli ganska liten också. Sen har ju blivit i alla fall en storlek för liten för hon har gått ner i vikt. Hon har säkert tappat ett halvt kilo, hon gjort på ett halvår. Halvt kilo? Ja, hon tappade mer i början gjorde hon. Men sen har hon gått upp, hon har ätit upp sig lite. Det var chocken när jag började med lebermaten där, så hon gick ner kraftigt. Då var hon svag. Men hon hänger med. Ja, här är ju platserna borta från detta området antagligen då. Det är bara leråker här när det regnar. Han skulle antingen lägga någon lekplats här, hela vägen här snackar han om. Flytta minigolfbanan hit bort och dit. Och så har någon linbana här. Jag vet inte hur den ska se ut, om det är med sån här bildäck då man åker i eller jag vet inte. Något har han planerat i alla fall. Vi får se när det kommer. Ja, hon vill inte gå längre nu. Hon vill hem igen. Becky, ska gå in. Så. Hoppa. Ja, det är inte låst. Kolla här nu, hon går in. Ja, där gick hon in. Ja, och skakar sig lite. Så, det är mycket godare att vara in i värmen. God middag. Idag är det väldigt fint väder. Jajamensan. Blå himmel. Idag skiner solen på den bästa sidan. Nu ska vi iväg och besikta bilen i Lysekil. Vi har fått flytta bilen, eller tiden. Vi har fått flytta tiden 2 gånger nu. Vi har haft på Sörre där vid Volvo då. Bredvid jobbet, precis, jag har haft besiktning 2 gånger nu. Jag har fått flytta den då för vi har inte varit där på Hisingen då. Så vi håller oss i Kungshamn fortfarande. Så ska vi besikta bilen. Vi får hoppas att den går igenom. De tar ju 2000 kronor i Örkelljunga om bilen är obesiktad. Om det ska besiktas inom 3 månader. Och april är ju den månaden jag ska besikta den då. Och nu är det mars och jag besiktar den då. Så att det enda var hoppas att det inte blir några 2 år för då blir det dyrare. Då hade det varit bättre att skita och besikta den. Så är det ju. Nu åker vi dit och håller tummarna. Ja. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow and the old. Ja, nu kommer vi till bilprovningen här i god tid också. Ingen kö i alla fall. Vi har bokat tid och så hoppas man kommer in tidigare för vi är här en halvtimme för tidigt. TV. Så LB lastbil. Den porten är med, den stora där. Inskrivning där. Så
Nu är vi korsstrecket och ber till högre makter. Nu kör vi in här. Slakten kan börja. Ja, halvljuset fungerar i alla fall. Jag glömde kolla belysningen på bilen när jag åkte hit. Och det ser bra ut ändå. Än så länge. Ja, nu får vi se här om vi får filma här inne. Han skulle gå och fråga om stationschefen, för han var lite negativa till det. Men han skulle kolla i alla fall. Och säger chefen okej, så filmar vi. Annars filmar vi ingenting här inne. Ja, inga tvåor än i alla fall. Men 2 ettor har vi fått påpeka här då. Belysningen ligger på gränsen och där fram då. Men vi har tömt bilen så att det kan vara det. Och sen och ett av batterierna var lite löst och bodelsbatterierna ligger under huven då. Han kunde flytta på batteriet så att vi får säga till sen i Örkelljung att de sätter fast den lite grann. Här har vi den. Blankt papper. Det är så det ska vara. Godkänt. Och det är bra det. Ja, vi fick prata med platschefen där inne på bilprovningen också och vi fick inte filma egentligen. Ja, egentligen fick vi ju filma, men då ska det lämnas material, ska lämnas in till dem och så ska de skicka till HR-avdelningen för granskning om vi får lägga ut eller inte då, va? För de har den policyn då. Så att jag intervjuade dem lite grann utan kamera gjorde jag, så berätta lite grann här vad som man ska tänka på som husbilsägare om man besiktar bilen. Plocka fram varningstriangeln. Det är många som åker på en 2 där för de hittar inte den. Ligger i garaget kanske under en massa bröt och grejer. De letar och letar och letar. De får komma upp och visa upp den, sen får de en 2. Det får de. Och så ta fram bältena till extraplatserna där då. För de ligger oftast under massa kuddar och filtar och sånt där då. Ta fram dem så att de är lätta att titta på då. Sen var det inte så mycket annat heller. Belysningen på den här bilen pekar lite väl långt uppåt. Det var på gränsen. Men då har vi gjort så att vi har ju tömt hela bilen på allt vi har i bilen. Eftersom vi ska byta den snart. Alltså, vikten där bak är inte speciellt stor nu. Och den här knappen man har, reglaget är 0 till 5. Den ska vara i nollläge när de mäter alltid. Och sen kan du bara sänka belysningen där framme. Du kan aldrig höja den, för då vet folk att vilket håll de ska trycka, så trycker de fel håll, så bländar de alltid mötande trafik då. Så det kan man åka på också om man plockar ut bilen då, att man ligger på gränsen på husbilar oftast på belysningen då. Det gör man. Men han godkänner det, gjorde han. Det var det egentligen som han sa till mig. Han önskar oss lycka till med den nya bilen. Platschefen. Det var vi glada för. Och man. Inga problem, de har inte hört något i alla fall. De har haft några man här inne då, lätta lastbilar och sådana grejer då, som besiktat då. Och det är bra kvalitet, sa de. Vad gäller chassit då. Nu har jag inte haft problem med Fiat heller. Den har rullat och gått i 7 år nu utan några anmärkningar. Så vi är riktigt nöjda med Fiaten också. Det är vi. Det är en bra husbilsmotor, Fiat. Det är det. Ja, nu är det bara att köra. Ja, det är bara tuta och köra. Tills vi lämnar in bilen och så byter vi. Om en månad eller så. Och det ska bli jättekul alltså att fortsätta filma. Ja, det ska det bli. Nu kör vi vidare här. There's a new day that will come again tomorrow. There's a new day to wash away the pain. There's a new day to take away your sorrow. And the old ways get washed out by the rain. Darling, you Nu är vi hemma igen. Home sweet home.
Så. God middag. Idag är det fint väder. Så vi passar på att ta en promenad. Jajamensan, nu tar vi en runda till våra lilla by där borta, ön. Så får vi se vad som finns där borta. Det har vi inte visat innan. Häng med! Nu har vi gått igenom avfältet och sneddat i stigen i skogen här. Jag har kommit till byn Ön här. Och här är det en massa fritidshus på den här sidan, men många av de här är ombyggda då till året runt då. Det ser, de har ju gjort dem större och de är fint isolerade och står bilar på vissa gårdar här också, vissa tomter då. Så att vi vandrar vidare här och jag ser inte ett moln på himlen. Ser du några moln, Agneta? Nej, men månen ser jag. Månen ser du, ja. Det gör du. Ja, där är månen. Undrar om det är samma mån som vi såg på Knippla. Ser likadan ut. Det måste vara samma. Ja, detta är ön då. Vad kan det vara här? 10-12 hus längs med vägen där och så är det lika många i skogen här. Så jag vet inte hur många hus det kan vara. 25-30 kanske centralt här då. Mer än inte. Väldigt gemytligt och mysigt ställe är det. Och här går havsviken in då. Undrar om det heter Örnefjorden eftersom campingen heter Örnefjordens camping nu. Vi tar grusvägen här till vattnet. Och här går ju Soteleden då. Kuststigen Bohuslän. Det är vandringsled för sådana som har ryggsäck och tält med sig. Och så kan man bo på de här campingarna med och så finns det vandrare längs vägen också man kan ta in på. Det finns och googla på det, Soteleden. Men det är väldigt otymplig terräng är det. Det är alltså upp och ner. Här är plant då, men för det mesta så går det upp och ner på de här klipporna då. Men oftast är det ju stigar då. Det går längs med en bryggkanten här i ön gör vi. Blåser lite kyligt gör det. Det har varit frost så att det är tunt lager med is är det. Och Agneta vill ha en båt till sommaren. Jag har hittat den. Där är den. Nemo heter den. Hitta Nemo. Nemo? Ja, och så 2 årar också för då kan du ro med. Nemo heter ju våran husbil. Ja, Neo. Neo. Ja. Ja. Om du vill ro Neta så får du sitta på bänken där jag kan sitta på golvet. Ja, så har de en liten stygguthyrning här i ön också. Det har jättefina hus. 2000 kronor i veckan, högsäsong. Nej, ska jag bara. Det är båthus är det. Vi ska bänka och sitta på med det, men de är i skugga nu. Inte den där stolen. Nej, den stolen är i solen faktiskt. Åh! Sen har du kvällssolen här. Kvällssol har du här, älskling. Kvällssol. Ah, vad gött! Var ska du sitta? Jag vet inte. Knät på dig. Där är skuggan. Där. Mm. Kallt. Åh gud vad varmt det var här. Och vindstilla också va? Inte blåser inte speciellt mycket här. Och här går en sån här bryggkant. Och en badbrygga som har lyft upp där, vänt in på land. Här går ju Soteleden då. Och det var ju riktigt läskigt att gå här. Du, den tar faktiskt... Här får man inte ramla i bara. Hålla balansen. Ja, nej, man kommer inte längre hit. Vill man fortsätta Soteleden den här väggen får man simma tydligen. Vänta, vad djupt det var här. Här fiskar man med makrill och på somrarna kan man fiska från bryggorna och sett. Det är riktigt rejält djupt här är det. Så är hus på andra sidan där borta med jättefina hus. Ligger fint. Åh gud. Det blåser inte mycket då. Lika fint väder som vi hade på Knippla hörna.
Vi har tur med vädret. Där är det vägen ut i havet. Det hållet. Ja, där sitter älsklingen och solar och njuter. Undrar var Soteleden går upp någonstans. Det fanns ju ingen stig här i alla fall. Det var ju bryggan tog slut här. Och här kan man inte gå upp rätt upp bara. Det går ju inte. Här. Här går det att komma upp. Här, jag ska leta upp stigen ska jag göra. Hej! Hej hej! Nej, bryggan tog slut där borta så det var ingen Soteled där i alla fall. Man får simma om man ska Vad härligt det var här. Ja. Ja, där ser man 2 stycken vandrare med ryggsäckar och grejer i slutet på mars månad. Nu vänder de tillbaka här. Ja, de ska gå över den här sidan antagligen. Jag har löst ekvationen med den här skylten Soteleden. Det är inte alls lite vid bryggorna utan man kommer på vägen där borta. Så kommer 2 stycken där gåendes nu. Så går de över hit då. Och så fortsätter de ditåt här. Så går de med den vägen. Ja, går de med den här grusvägen upp dit. Till andra sidan vägen där borta i bergen. Där i Soteleden. Nu vet vi det. Nu går vi över här. Det är lite, inte halt där ute. Brett är det i alla fall. Men det är lite otympligt att gå där mitt ojämnt. Men istället för att gå runt hela den här viken och långt upp till det vita huset. Vad så? Vi tar genvägen här gör vi. Det är mufflonfår ni ser på bilden här och inga alpackor. Jag vet inte var vi fick det ifrån. Och de här lever i vilt tillstånd här i trakterna och det pågår jakt på dem också gör det. Ja, verkligen fint väder idag ut och gå. Tyckte du? Ja då. Ja, det var inte så kallt ändå fast det blåser lite 2-3 sekundmeter någonting men när det är vindstilla och solen gassar på så känns det faktiskt att det värmer lite gör det. Det var riktigt underbart väder har vi idag. Ja, den skylten vet väl de flesta husbilsägare vad den betyder. Här är en stor grusplan då som satt uppe som skylt. Det finns 2 skyltar där. Så att det är för bruksförening detta. Vill ni campa här ute så ta er till Örnefors camping istället. Vi tar oss ut på bryggan här och kollar lite hur det ser ut där ute. Det är riktigt härligt väder. Så ser man A-fältets brygga också på Örnefors camping då. Det borta ligger den. Där. Men det går inte att gå mellan här. Gör det inte. Från vänster till höger där. Brygga till brygga. Det går inte att gå. Då får man ta det här berget där och det går ut. Det var helt käpprakt uppåt var det. Nu avslutar vi filmen här och vi ska ha stort tack som att titta på det här. Prenumerera gärna på våran kanal. Det är helt gratis. Skaffa bara ett Google-konto. Klicka på prenumerera. Och lilla klockan så missar ni inga aviseringar. För det är gratis. Det är gratis ja. Och sen kommer det mycket filmer framöver här. Så att nu ska vi begära oss neråt här inom en kort. Mot kontinenten också. Så att det kommer mer filmer därifrån sen. Jajamän. Ha så gott så länge. Bra, hej då. Hej. Kram kram.